Ungefär. Nu ska vi prata om ett mord i den skönlitterära världen, men temat är hämtat från verkligheten. Författaren Johanna Mos syster var tillsammans med en kille som dömdes för medhjälp till det så kallade taximordet då på tvåbarnsmamman Dusjanka Petrén. Mm, och i den nya deckaren Nattsångaren som släpps idag läser vi om polisen Hanna Dunker som har en pappa som dömts för mord. Välkommen hit, Johanna. Tack så jättemycket. Det här är då första delen i en serie om polisen Hanna Dunker. Vad kan du berätta mer om handlingen som vi inte redan nämnde? Ja, i inledningen på den här boken så flyttar Hanna Dunker tillbaka till Öland efter 16 år. För hon flydde ju när det här med hennes pappa hände. Så att hon kommer tillbaka och den första utredningen hon behöver ta tag i är att det är en 15-årig pojke som hittas död på allvaret. Och bland hennes första uppgift blir att åka hem till pojkens mamma och tala om att han är död. Och strax innan hon ska göra det så inser hon att pojkens mamma är hennes gamla barndomsvän. Egentligen den enda riktiga vän hon har haft. Så. Och sen kommer även verkligheten i fatt. Ja, precis. Med pappans bakgrund. Ja, det var ju skälet till att hon flydde. Det här pratet som blev. Hon klarade inte av det. Mm. Det här hände veckan som hon skulle ta studenten. Så fort hon hade tagit studenten så stack hon. Men så kände hon ju... Hon flydde till Stockholm och utbildade sig till polis. Men hon kände ju att hennes liv inte där inte funkade. Så att hon flyttade tillbaka för att ta tag i det som hände helt enkelt. Mm. Och det här har ju paralleller till ditt eget liv då? Ja, när det här taximordet skedde 91 så var jag 15 år och det pratades ju väldigt mycket. Pratades väldigt mycket om det i Kalmar, särskilt efter att det var tre gärningsmän därifrån som greps. Mm. Just den här chocken att de var så unga, det fanns ingenting i deras bakgrund som liksom det kom från ingenstans. Vi kunde inte prata om det. Det jag minns är just den här chocken och tystnaden. I min familj. För att vi hade en koppling till en av gärningsmännen. Mm. Min syster var tillsammans med honom. Mm. Och han och de här två andra lejdes för att mörda... Av ex-maken. Precis. Ja. Varför tror du att det blev så i familjen? För att det var så svårt att ta in att han hade gjort det. Och att... Så att säga, hade fel koppling. Så. Vad menar du med fel koppling? Ja, det blir ju en känsla av skuld, nästan av skam. Mm. Att man hör ihop med gärningsmannen. Ja, nu var det ju din syster som var tillsammans med honom. Men hur nära var din och familjens relation till den här killen? De fortsatte ju vara tillsammans i kanske 10 år och skälet till att de fortsatte vara tillsammans var ju att hon ändå, ja men han var inte med under själva mordet, det var en slags ursäkt hon använde. Men vi umgicks ju med hans familj ganska mycket faktiskt och det här var ju aldrig någonting som det pratades om. Nej. Man försökte ju bara leva liksom. Vi ska säga det att din familj är okej att vi pratar om det här. Jag skulle inte göra det om de inte var okej. Och min syster är ju någon helt annanstans idag. Det var ingen bra relation. Liksom. Men du säger att det var skam som kom med det här. Ja. Hur mer skulle du beskriva att det påverkade dig? Ja, det har ju påverkat hur jag skriver spänning i att jag är fokuserad på frågan varför. Mm. Vad får en människa att döda? Och så vill jag ju utforska de känslorna då genom polisen Hanna Dunker. För jag gör ju situationen extra svår för henne i och med att det är hennes pappa som döms för mord. Och det är en pappa som hon från början hade en väldigt bra relation till. Så det gör ju väldigt svårt för henne att ta in. Och också den här tystnaden som då rådde i din familj kring den här händelsen. Mm. Är det någonting som går igen även i Nattsångaren? Ja, det använder jag mig också av. Att hon har svårt att prata om det. Och det är därför hon måste flytta tillbaka, för hon känner att det funkar inte. Och det pratades väldigt mycket runt Hanna Dunker också. Och när hon flyttar tillbaka så kommer det ju upp igen. Såklart. Så här i efterhand har ni pratat om det var en bra strategi att lägga locket på?
Nej, vi har inte pratat om just strategin. Däremot så har vi ju, i och med att jag faktiskt har skrivit boken nu, så har jag ju pratat både med min mamma och min syster en hel del om det som hände och så. Och, ja. Hur var det då? Fått veta saker som jag inte visste då. Ja. Bland annat så har min mamma berättat att hon gick upp klockan 5 på morgnarna bara för att hinna läsa tidningen innan vi kom upp, för att liksom klara av och låtsas att det var som vanligt, liksom, att det här inte var någon stor grej. Att det gick, för alltså, som du beskriver, hur det var i Kalmar då, tiden efter mordet, det var som att skriva i dagligen. Ja, det var det. Och jag jobbade ju på ett café där en av gärningsmännen dessutom jobbade. Mm. Och jag minns att det smög journalister utanför och liksom försökte fota in bara för att få liksom, platsen där han hade jobbat. Liksom. Mm. Har ni alla lyckats skaka av er den där oförtjänta skammen idag? Ja, det skulle jag absolut säga. Det är ju ändå, vi tillhörde ju ändå inte den liksom omedelbara familjen eller vad man ska säga, utan det var ju ändå ett visst avstånd. Men det är ju därför jag vill sätta mig in i hur det är faktiskt. Ja. Varför ska din Hanna Dunker vara just på Öland? För att jag är från Kalmar och mina farföräldrar hade gård på Öland. Så att det är en väldigt positiv plats för mig. Så det blir ju ett sätt att väga upp mörkret också. Ja, där du drar in lite mod till den härliga platsen. Men det är ju en väl beprövad tradition. Man tar en härlig miljö och så händer det hemska saker där. Ja. På något sätt så blir det en balans i det. För det är ju någonting jag vill skriva om hos Hanna också, just den där hur viktig en fysisk plats kan vara. Hon längtar tillbaka. Hon känner ju att det är på Öland hon är hemma. Men det är väldigt spännande. Tack så mycket, Johanna Mo. Boken heter Nattsångaren. Mm.